Inte något. Nice. Ja, jävlar. Det är fan grym. Du har lite... Här är det. Ja, god morgon då. God morgon, god morgon. Vi är skön igen. Mm. Det är suga. Vi har inte fått någon mört. Nej. Över natten heller. Så planen nu tänkte jag att vi provar. Vill hitta abborre. Mm. Så jag vet, sista desperat försök att... Mm. Meta. Annars får vi helt enkelt bara trolla den här resan, men det har ju vet fisk så att... Precis. Det har ju funkat. Ja. Klockan är strax efter 8. Ja. Så vi har fram till ungefär klockan 6 att fiska. Mm. Det borde vi hinna med. Ja, nu ska vi få några gädda på. Ja. Jag tycker. Nu kör vi. Ja, ajma, kör. Ja. Stänger du dörren där på den sidan? Ja, min är bättre. Åh, jävlar. Ja. In med det. Nej, fan vad bra, Melon! Kan du ta det? Jag har handskarna på mig. Lite farma. Det var en bra fisk. Kommer inte till det, va? Bra, Melon. Fan, har vi en meter fiska. Meters fiska. Ja, det var bra. Jag känner ingenting här. Men du har hugg, alltså du är abborrar i alla fall hungrig. Varför inte mötten nu då? Det är det jag menar, det faller honom, jag ska fråga Krille sen. Har du en? Tror det. Eller så sitter jag ju fast, det är skit. Jag kämpar ingenting. Vad händer på? Den här kan vi använda. Det var så att den kom efter, han måste komma efter. Han har gått tulligt ut. Helvete. Nej, det är en hoppuppen. Nej! Hade du den där? Åh, oh, kallt det. Fan. Så. Fortsätt, tjup, tjup. Man kan ju tro att han brottas med en haj liksom. Så. Posera stolt nu. Big. Ja, det skulle varit våran baitfish, men ja. Det sket ju sig. Bra jobbat, Mellan. Tack. Nej.
helvete. Det var ju långt. Hon eller? Nej. Nice. Vad tog den på då? Jag tog på en Savage Gear. Lineproof. 30 more... cm. Du vill inte filma hans pike knuckle? Nej. Varför då? Jävla tunt. Kolla här nu istället. Ja, det känns lite faktiskt. Det är svider här nu. Ja, skrapat det lite. Vi skrapar mot båten. Tog sina krokar. Alltså. Är de vassa? Ja, ah, det är en bit. Fjolligt va? Slicka. Då. Oj, en. Jag var nära jag får med sig över mig. Och så är det lite spöt. Mats som ligger liksom här är det, här kommer Mats att dyka ner så du blir så. Du blir dubbelvikt då. In the town on the hill where the apples grow, the church bells ring every hour or so. I took a little walk just to see the ships coming in. The sun rose up on the highway. Uh-huh. Något till i. Ja, den har blivit lite spänd jävla. Ja, men trevlig. These old muddy shoes keep on walking streets. Someone's bride by an Egyptian sheep. Of some little store in town. And there's my reflection against the morning light. Hello, Mr. Ghost, Mr. Skeleton White. You better comb your hair, you better wipe that George Clay off. Jag intender alltså, jag får ju fan krupp alltså. Blöta tändstickor, eller blöta tändstickor. I just sit here lonesome for you. There's a million things I would rather do instead. I know it takes a lot to change where it might, and I know it takes a year to see the warm summertime. But I made a nails man, made a tombstone, and tall, tall trees. But a tombstone fades, and the nails will rust. Tall old trees, they all turn to dust. Ja. Det är skönt att det är nappar. Vill ha större än 2 kilo, det är väl nästan 2 kilo, det är totalt kanske. Mm. Så typ 11 kilo till, då är jag nöjd. Då är jag nöjd. Jag får se på. Den är ju väldigt vit på magen. Ja, den var väldigt... Så. Den här står pelagiskt då, säger man. Den står pelagiskt. Ja, coolt. Är det fish eller? Fan, inte hoppa det är fish.
Bättre eller? Jo, det är... Nej, inte det. Det gick lite åt sidan där precis när det kom upp. Jag var... Jag vill inte att det skulle vara ned där ett tag. För det? Jag vet inte, jag fick panik. Jag har ingen aning. Ja, det var ju tråkigt, men ändå. Ja, ja, men det var fan, det... Kul med lite puls. Svärmorsdröm. Mm. Ja, riktig. Du är lite gullig. Ja. Enda singel här också. Jag är singel och sökande. Jag är singel och sökande. Så ni som tittar, ni vet vad ni ska göra av. Amen. Flötgatan kan ni... Flötgatan. Flötgatan. Mm. Vilken är din buggers? Ja, fy fan. Grenmatte. Grenmatte, ja. Nu fick han sin chans, va? Ja, han fick sin chans nu. Det var hans hugg. Ja, Robin får alla spön nu. Han, du drillade ju. Han sa att han kände lite ryckningar också. Att ja, det var riktigt i början, sa han. Så vi börjar ju veva in våra spön. 21 pesetas. För vad? Ja, men där var ju 21 pannor. För vad? Vadå för vad? Gäddan? Nej, vad var vägde du? 21? Nej, vad är det du vill få sagt? Vad fan vill han mig? Du menar sänket eller? Fan vad jobbig han är. Sänket? Ja. Du... Kärtis, du har slöat mina krokar. Jag köpt nya krokar. För fan. Vad menar du med 21 pesetas? Ja. Nej, men 21 pannor vägde gäddan som han... Grene. Ja, grene. Grengäddan. Nu fick mellan namnet grenen. Skulle bara ta bort den här mellan, ja, fan. Mobbning alltså på hög nivå. Är det mjukt? Ska jag hålla. Vad fan gör du? Förlåt mig, förlåt. Förlåt, Rund. Förlåt. Ja, dumma. Dumma! Nej, den var bra. Förlåt, den var bra. Bra. Ja. Sänk farten lite mellan dem. Bra. Oj, den är fin, ja. Den var fin. Det är störst, va? Den är bra. Jättefin. Är det OK? Nej, den är inte 90, va? Nej. Strax under, tror jag. Ja, jag mäter en snabb på båt. Som... Filma mina parknuckles! Åh, oh, jävlar! Det var lite bättre parknuckles, ja. Ja, gott såsigt. Såsigt. Ja, det är en emaljöga då, va? Kotletten. Kotletten, ja. Kotletten då, va? Han är du, säger du. Nej, jag lever. Ska jag vara med eller ska du göra själv? Nej, du kan vara med. Vad ska jag säga? Du behöver bara stå där och se glad ut. Se glad ut då. Vi ska... Skulle... Ja. Vad är det? Fisk. Den var sjuk. Om inte det är bort. Nej, jag tror det är fisk. Jag tror det är fisk. Eller? Inte. Shit! Lajala! Ja, då är det la... Ja. Det är bara vi upp. Vi packar upp nu. Efter den här helgen. Vi skulle åkt ut imorgon också, men det står på väderprognosen att det ska bli världens oväder. Så att... Vi vaknar upp imorgon så får vi se helt enkelt, men oddsen är emot oss. Så vi får nöja oss med det här som vi har gjort. Ja. 8 fiskar totalt tror jag på hela helgen. Det är det, va? 8 fiskar. Ja.
största var runt 90 cm och dryga 4 kilo. Så det är inga giganter denna gången som vi hade hoppats på. Men återigen så fick vi inte göra metoden vi skulle göra. Flötestrolla. Så vi har bara trollat. Men, fler tåg kommer. Vi gillar sjön och vi gillar vattnet. Så att hit kommer vi åka igen. Nej, men vi packar upp våra grejer och så åker vi till stugan och så gör vi en god middag. Dricker lite gott också och sen sover gott. Det var bussigt tycker jag. Kolla vilken skön överraskning när man ska stå och göra mat här. Tack så mycket. Tack lillebror. Tia har den här. Tack så mycket. Jag kan ta den här. Vi kanske ska ta en skål på detta. Kan vi göra det? Alla trevliga är ju i köket, så du ja. Matsson då? Jag sa alla trevliga är i köket. Ja, okej. Skål då. Place you always used to go when you were younger. Speeding through a 50 zone like your dad before, you didn't even notice. An old man with silver hair sitting in his rocking chair. Soon to forget, but it leaves you feeling down and filled with sorrow.